han tid första gången och han skulle inte pusha på någonting och skälla alls. Nej, men det är bra. Han skulle få Det är han som förfogar över timmen. Ja. Han får göra precis som han vill. Visst, vissa hundar är ju så där, de går fram. De kan vara bra i 5 minuter innan de skäller första skallet. Oh ja, jag har haft de som har varit här som har hållit på i 24 minuter. Ja. Alltså vid älgen. Bara sprungit fram. Sen har polletten ramlat ner. Ja. Det var en som hade slutat jagat. Eller slutat skällt ute i skogen. Han hade varit jätteduktig förut. Och den tog, jag tror det var 18 minuter på den. Innan den kom tillbaka. Ska inte stressa. Det är bara häftigt om man får honom att börja skälla. Det är lång tid att de ser mer än man gör. Men då hade vi inte det här. Extra smet vi själv första gången. Vi åker. Ja, just det. Så. Klart ett tag. Jag har ju varit ända med framme nästan med min första. Fast det gick ju bara fram i koppel. Kan gå närmare om du vill. Om du Nej, vill. ja. Eller vill inte större. Nej, inte nu. Nej. Nej, det är inte bara fram på det. Då skulle man ha varit framme lite mer mat här i alla. Ja, men Men de finns där så det är ingen ja. Ja, visst är det läckert? Ja. Inprogrammerat. Ja, visst. 5 minuter från att han kom ut där tills han började skälla. Ja. Nu har pappa ståpäls. Orden nu är stor. Jag går och sätter på min tröja till. Jag höll på att säga, det är kinkigt där. Ja, de är ju ganska... De är... Ja, en hund liksom. Fast den inte ska skälla. Det kommer inte så lite. En bra skall. Ja, så lugn och fin hund. Alltså han är ingen djursig. Nej.
varit ute i skogen mycket. Han har fått skogsvanor innan. Han bara står fram och dör älgar så. Ja, men när han var lite mindre fick han ju vara lös lite. Men Ja. han ville inte släppa han. Så det skulle vara någon risk att han träffar på den älg innan han fyllde 1 ungefär. Nej, precis. Det hade ju blivit sönder för hitta. Utan risk att bli sparkad eller någonting liksom. Nej, det är bekväm liksom. Ja. Älgarna. Ja. Kommer man till skogen sen så är han ju inte rädd för dem i alla fall förhoppningsvis. Nej. Nej, och sen så här då när älgarna är i lugn och Ja. så blir hund lugna tror jag. Alltså. Det ska inte Ja, det här var en stor sal. Ja, utbildningssyfte. ja. Man kan inte tro det. Det här kan jag ta det här är ett scenario som flera har drömt om. Ja, När helvete. de har kommit hit med sina hundar. Nu kan vi gå in en bit här. Jag vill inte ljuga som... Roligt. Nej, så roligt. Ja. Okej. Leende på läpparna. Mm. Alltså det är fantastiskt. Jag tog alltså från att du och hunden kom fram där. Jag tog det 5 minuter. Kört på läppen och så bara gå hem. Mm. De är som tidssist. Ja. Jag ska bara slänga fram lite mer mat så att vi får upp här igen. Ja, ja. Jävla roligt. Ja. Och när man såg att han fick fart då. Nu ska man ha mat själv. Ren får det inte dumt. Jag tycker om mat och början. Det är lätt att få fram. Filmar man? Ja. Och jag filmar hela tiden. Mm. Kom nu. Här. Kom. Ja, det är fint. Slänger in i båten. Och så kommer jag över så att det kommer fler människor. Åker iväg en start. Så Niklas är här och så. Ja, kul stor.
trodde han skulle bleka ner när han sparkade i grind. Ja. Han var ju väldigt lugn innan han började skälla, även fast de var framme där. Ja. Ja, det var 6 månader. Ja. Ja. Du får med dig det där? Ja. Det brukar ju vara, när de gör lite sådana grejer, det brukar ju kunna trigga igång hundarna Ja. lite mer. Ja. Du ville ta dem. Ja, det. Där är en jävel till. Där är en jävel till. Han är lite tjurigare av sig med och Ja. Ja, visst. Även om det är självständigt ändå. Och Kut är ju... Ja. Det gör så. Hej. Ja, här. Inte så feg och så. Nej. Han är ganska självständig så här. Ja, visst. Jag inbillar mig att de har bra nytta av sånt här sen nästa höst. Jo, nu får de träffa på dem och bli bekväm med älgen. Ja, visst. Annars får man ju det här. Annars får man ju det här första i skogen istället. Ja, visst. Men man är lite tveksam igen. Van med älg. Ja. Ja, sen är det ju viktigt att det är älg, ja. Att det inte bara är något brunt, för det luktar ju rätt. Ja. Ja, vad fin den här.